ekipage i ledningen in i den första kurvan som har galopperat på nästan exakt samma ställe. Mm, jag tror inte att det har att göra någonting med banan, utan det måste vara att det är ungefär då spetstiden är avgjord. Man tar upp hästen och de slappnar av och rullar över till dem. Det här är ju ett väldigt fint lopp som avslutar med silverdivisionen, alltså de hästarna i Svenska Travligan som knackar på för den högsta klassen. Jag frågar nu innan så får du chansen. Tror ni att det är någon av de här hästarna som skulle liksom kunna bli en joker i något av de stora loppen under året? Nej, inte året, tror jag inte. Nej, jag håller med sig. Vi får se då. Om lite drygt 2-33 minuter sådär. Jennifer Göran. 12 ekipage samlade bakom startbilen. Vi ger upplösningen av V75 på dagens start. Tre Global Trust, Kid Gut, invändigt finns ett väldigt jobb där Karl-Marie Jeppsson har försvarat ledningen och innerspåret, lägger ut 4 Weekend Fun, men det är ett väldigt jobb som har vunnit starten. Och samtliga klarar inledningen av den första kurvan utan galopp till ledning, alltså ett väldigt jobb som väl helt plötsligt är häst för slå. Ja, men så är det ju, man såg ju det i Jarmar Kontio, han ville ju såklart, han laddade ju från stad, men när han insåg att han inte skulle komma till ledning, då tog han upp direkt och ödslade ingen mer kraft. Och den där huvudskakningen känner vi igen. Det är en jättestort sätt att markera. Jag kör i ledning. Halvarvet efter kilometer, tiden 1.10 ungefär. Och utvändigt om ledaren är ledare med 10 bästbog, Roboa. Ripp och ledaren 4, vilken fan andra ytter för 5. Hur kommer Global Trust? Det är Global Trust på gång för Jorma Kontio. Och väg fram utvändigt om Tätugon strax nere som etta i andra spår. Det är en hel kurva i tredje spår. Ja, men det blev det. Men han har ju inte kört så fort i alla fall, utan han har smygit fram med Global Trust och sitter ju i ett bra slagläge. Ett väldigt jobb med 3 Global Trust utvändigt. Varvet efter 1.11,3. Ja, det är starka papper. Ut på slutrundan, ett väldigt jobb här i ledningen, 3 Global Trust utvändigt. 10 Westbook, Roboa som 2 i andra spår på gång från kön 8, Rushmore Face, liksom 9 och Cliff. 8 Rushmore Face jobbar vidare ut i spåren. Ingen är nu i draghjälp. Han fortsätter avancemanget nu på sista bort till långsidan. Men det är inte bra. Han är framme som 5:e, 6:e och klistrar in där 9 och Cliff. Ledande är till Benvit Joe. Halva längden före 3 Global Trust. 8 Rushmore Face är framme som 3:e, 4:e. Med som 2 i 3:e spår. 9 och Cliff 3 i 3:e spår. 11 Westbrook exakt. Benvit Joe ger sig in i slutkurvan. Vad tror du? Ja, det blir intressant att se vad Håklipp kan när han styrs på här, men annars så ser det ut som att ledaren och utvändigt är det där står mellan. 2 topphästar där framme, Velvet Joe kommer först ut i slutkurvan, 3 Global Trust finns längden bakom, 8 Rushmore Face ut i spåren liksom 9 Håklipp. 1 Velvet Joe är ett varje meter av loppet är på väg att lämna, 3 Global Trust, han gör det. 1 Velvet Joe har mindre än 100 meter till mål och han har avgjort silverdivisionens final. 3 Global Trust håller ju berömvärt som 2, men vinnaren är klar. 1 Velvet Joe. Han vann loppet då när han lyckades försvara ledningen. Men samtidigt, även om vi har sett snabba banor idag och fantastiska prestationer, så är det inte bara spets och slut, utan de har kommit från utvändigt ledarna eller bakifrån. Men nu var det verkligen ledningen som gällde för Velvet Joe. Göran, de brukar ju köra någon preliminär segertid också. Om ni sa 11:03 första varvet och de här två lämnar ju de andra med 20 meter. Ja, tyvärr. Det är väl den ena saken som inte har fungerat idag. Inget preliminärt uttagning just här. Velvet Joe mot Global Trust och det slutar med en seger för Carl-Johan Jeppsson och Velvet Joe som vann loppet och... Ja, i och med att jag lyckades få upp starten så där avgjordes loppet. Det har varit ett ojämnt startat från innerspåret. Global Trust är ju en heroisk insats. Kämpa tappert, men nu går inte på en väldigt bra Velvet Joe. Startmomentet och 4 hästar i princip jämsides.